Han har arbetat med säkerhet sedan 70-talet, varit säkerhetschef för både H&M och Svensk Handel, kallats för Sveriges mest erfarna säkerhetsrådgivare. Han har jagat bluffakturer, hjälpt företag genom kriser och varnat för organiserad brottslighet långt innan det var på löpsedlarna. Idag pratar jag med ingen mindre än Dick Malmlund om brotten vi inte ser men som drabbar oss alla. Japp. Håller du med i den här presentationen? Ja, men det var i stora drag var det riktigt, absolut. Ja. I din bakgrund, vad är du liksom mest stolt över? Det vet jag inte. Nej, men att vara i branschen och fortfarande ha förtroendet. Vilket då bygger på att jag aldrig tagit någon genväg. Liksom. Och så har jag haft en röd tråd i mitt. Jag har aldrig kohandlat med min övertygelse om vad är rätt och vad är fel. Sen att det har funnits enorma pengar att kunna tjäna på att ta ett sidospår, det har jag aldrig ställt upp på. Jag har aldrig ställt upp på att jaga otrogna män och sånt där som har betalats väldigt bra för kollegor till mig. Ingen private dick? Nej, och inga kickbacks. Och i den här branschen, säkerhetsbranschen, är rätt så liten. Så att det hade ju avslöjats rätt fort om jag hade rekommenderat Nisse Karlssons larmfirma och så byter de arbetsgivare och så talar de om att han fick flera 100 000 av oss varje år för att rekommendera oss. Det händer aldrig, har aldrig hänt, det vet alla. Om vi kikar på, för som sagt, jag är barnförälder, har äldre föräldrar som många i min ålder har just nu. Jag är entreprenör, jag har en lokal som vi hade inbrott i här för ett par veckor sedan som vi har pratat om. Om vi kollar på liksom säkerhetsläget i Sverige nu kontra när du började jobba med de här frågorna på 70-talet, hur har Sverige förändrats? Ja, alla säger ju att det har blivit värre, det har det ju. Det har blivit betydligt tuffare. Och jag har ju mycket kontakt med polisen så jag kan ju även följa dagsformen där. Och under min tid, jag har ju jobbat som polis. Jag jobbade i Stockholm under slutet av 70-talet, början av 80-talet som polis. Och det var ju väldigt ovanligt att man satte sig upp mot poliser som gjorde ingripanden. Nu pratar man mer om att det är nästan kutym att man ska ifrågasätta polisen. Varje ingripande de gör, och bråk väldigt ofta, de stannar inte, de börjar slåss. Och går man in på ett ställe så får man oftast omgivningen på sig. Det hände ju inte förr. Så det är klart att det blir tuffare. Men det känns så den här Netflix-serien där om, var det här bankrånet där? Ja. Normal. Ja. Det var ju lite tjena hejsan. Ja, men lite kling och klang. Jo, men det var ju så därför att busarna hade en viss respekt, man hade sina roller. Idag så är det ju så att man accepterar inte polisrollen och då ifrågasätter man allting och då blir det stökigare. Men det är mer alltså, utanför samhället snackas det om. Ja. Det var de ju på den tiden också, tänker jag mig, men på ett annat sätt då kanske. Ja, men ta bara en sån grej som om man uppträdde som artist på anstalten så fick man ett fribrev. Gjorde de inbrott hemma hos dig och det hängde i hallen, då gick man ut. Det skulle inte hända idag. Nej. Den respekten finns inte. Så att det har blivit tuffare. Vad beror det på genom dina glasögon? Ja, jag vet inte. Man har väl större del av befolkningen känner sig inte som att de riktigt tillhör samhället. Och då vill jag inte säga att det gäller de här 1%, utan det är bredare grupper känner inte att de tillhör samhället. Och det kan bero på många saker. Det kan vara invandring, men det kan likväl vara ungdomar som växer upp under fel förhållanden som är genuint svenska så att säga. Men just att de inte känner sig som delaktiga i, då känner de inte heller ansvar att vara försiktiga om samhällets olika funktioner. Så det tror jag är det stora problemet. Jag tror att det har som allt annat med så här, psykisk ohälsa och tänker på digitaliseringen av samhället på ett sätt. Att man ser mycket mer av hur andra har det och större klyftor och så vidare. Sådana saker. Ja, psykisk ohälsa kan jag ju jämföra med när jag var polis, att då fanns det institutioner som tog hand om folk. Men sen kom ju en våg när allting var ju att man absolut skulle vara ute i frihet. Det var ju höjden av lycka. Fast de här människorna mådde inte bra av det. Så både Beckomberga och Långbro var ju i full drift när jag var polis. Och gjorde ett väldigt viktigt jobb. Och skulle ha ett viktigt jobb att göra idag också. Om vi kollar liksom här och nu då. Ja. I de säkerhetsfrågorna som du är involverad i.
vad är de vanligaste ska man säga, brotten som du är involverad i? Alltså det har ju blivit så här att det har blivit mindre kontanter i samhället, vilket gör att den typen av brott med rån och sånt har ju minskat. Jag menar, bankrån är ju noll i princip. Bedrägerierna har ökat, och det sa man ju när man gjorde den här förändringen och ta bort kontanterna i samhället, att då kommer vi att få dem på nätet istället och mer avancerade och en annan typ av brottslingar. Det har vi fått. Det som är bra i sammanhanget då, man får kalla det för bra, det är ju att det inte fysiskt och på människor på samma sätt. Alltså det är ju folk som tar liv av sig för de har blivit bedragna på hela sina besparingar, men det är i alla fall inte så att de möter skjutvapen mitt framför sig på jobb och sådär som det var förr. Men den brottsligheten och de kurvorna har man ju sett att de har ju korsat så här att den traditionella brottsligheten, stölder och rån och sånt, går ner medan den här andra IT-brottsligheten går upp. Och är du involverad mycket i IT-brottslighetsfrågor? Eller? Ja, alltså det är inte i systemen, men det är klart att när allmänheten och företagare drabbas av vd-bedrägerier och omfattande intern brottslighet så blir jag ju det. Jag tänker så här, blufffakturor och sånt där. Du hade ju en sån sajt. Ja. Har fortfarande kanske. Ja. Going strong. Det känns som att det har minskat, eller? Ja, det har tagit sig andra former. Vi har ju fortfarande där man ringer och lurar folk, och då sa man att man skulle förstärka skyddet för privatpersoner genom att de då skulle signera eller skriva under. Och då varnade några mig för jag var för det. Då varnade några mig för att det är inget svårt att få en dement gammal människa att trycka på en knapp. Problemet du kommer att få, sa de till mig, det är att du kommer att få betydligt svårare att försöka häva de avtalen. Precis det har inträffat. Så de varningarna, de var riktiga. Vad gör man då? Nej, jag är lika tuff i alla fall, och det vet ju alla de här som håller på med bedrägerierna och lurar folk på nätet, att får de mig på halsen så ger jag mig aldrig. Och jag går ju till domstol. Jag menar, alla som jag företräder och vi företräder på företaget, de privatpersoner och företag, de driver vi till sista instans. Och vi har ju också ett upplägg då för dem vi hjälper, att vi står ju för alla kostnader, så de har ingenting att förlora. Och det vet också motparten, att den de försöker pressa, det är mig. Inte den som är drabbad av blufffaktura. Ja, visst var det var lite som en försäkring, kommer jag ihåg. Ja, det var ju så vi lärde känna varandra för var det 10-15 år sedan? Eller? Ja, snart är det nog mer tyvärr. Ja. Men det är helt rätt. Det var varningsinfo på varning. Ja, det är det som är Swedens Most Wanted där också. Ja. Det var ju två olika saker i och för sig. Men du måste glida in lite på det. Ja, jag förstår. Men för att ta den delen, så var ju liksom tanken så här att om de fortfarande ska vara oroliga, varför ska de betala pengar till ett företag? Om de fortfarande ska i slutändan betala ett belopp till ett företag och sen få betala följderna av att de har blivit lurade, då är ju affärsidén borta. Så att jag sa det, att den här summan kostar att vara med hos oss under 1 år. Eller de kommer ju oftast när de har blivit lurade. Sen kostar det inget mer. Och vi driver ärendet 2, 3, 4 år, spelar ingen roll. Vi står för alla kostnader. Swedens Most Wanted var ju däremot idag skulle det varit ruggigt att ha den listan, kan jag säga. Det var fortfarande lite mer kling och klang för 10 år sedan när vi höll på med det där. Ja, men jag tyckte det var konstigt att polisen hade över 80 stycken personer som riskerade över 2 års fängelse, som de hade gjort allt för att få tag i men misslyckas. Men de vågade inte exponera dem. De hade 12 på sin lista. Varför vågade de inte exponera dem? Fråga inte mig. Var det sån här... Nej, de var inte rädda för repressalier. Alltså personuppgiftslagen och ditten och datten. Ja, de var rädda för juristen. Ja. Och då sa jag att då tar jag den. Integritet. Ja. Och jag var nerringd i Aftonbladet och Expressen och försökte slå sönder det som jag gjorde, men misslyckades. Därför jag visste att jag hade trumf på hand, nämligen jag följde regelverket och polisen hade gjort allt de kunde. Det var över 2 års fängelse. Och jag publicerade mellan 80 och 90 personer. 20-30% greps av dem tack vare det. Jag fick till och med brev från Brasilien från en person där som skrev att den här personen som är med på den här listan
bor här, åker den här bilen, jobbar på den här banken. Men kortfattat så var det ju en webbplats egentligen där du var ansvarig utgivare för att publicera Sveriges Most Wanted helt enkelt. Precis. De mest eftersökta Ungefär som kriminella. USA har. Ja. Lite som man går in på en sån här sheriff office och ser. Ja. Och det funkade bra som sagt var. Och jag menar med den hitraten vi hade på dem så tycker jag att man skulle ha fortsatt. Jag vet inte varför man inte vågar. Men... Finns det något motsvarande idag då? Nej, de har inte gått. Men jag tänker gällande, du sa att Aftonbladet och Expressen var på dig där. Ja. Brukar inte de publicera bilder? Eller? Jo, men de publicerar ju det som polisen publicerar. Ja, okej, så de sitter och väntar först. Ja. Det blir ju inte... Jag vill ju ha en total lista. Då sa så här... Ja, men det var 3 eller 4 kvinnor. Ja, men det är inte fler kvinnor. Det är alla, det är liksom inte vem, om det är invandrare eller om det är en svensk kvinna eller man eller vad det är, utan det bygger på 2 års fängelse minimum och polisen ska ha gjort allt för att hitta dem och det har de inte lyckats med. Då satt de där. Och så ringde de och de ringde om enstaka individer. Den här har väl inte 2 års fängelse? Och så fick de kolla, jo då, det hade de. Men hur kommer det sig att du tog det ansvar på dina axlar och bygga upp det här? Nej, jag brinner ju för den här uppgiften och den har väl tagits olika former genom livet och det var en av dem jag tyckte för samhällets skull att man inte ska kunna hålla sig undan så lätt. Nu jagar man ju gladeligen Let's Dance-domaren för sexbrott där straffet är böter. De kan ju tidningen publicera men när jag publicerar över 2 års fängelse, mördare och grova rånare och sånt, då ifrågasatte man. Men är det liksom hotbilden också? För jag tänker mig, vi pratade om det här innan, att skulle man göra något motsvarande idag, då blir man skjuten direkt. Ja. Nej, men jag är glad. Jag fick hot mot mig för den här listan på den nivån det var då, om att de skulle göra saker med mina barn och sånt där. Men idag skulle det inte gå. Jag skulle ju liksom, hela brevlådan skulle vara full med hot. Alltså. Ja, det är som det. Ja. Men det snackas ju mycket om gängkriminalitet och sådär. Ja. Men när vi hördes innan, du pratade ju också om bedrägerier i äldrevården, bedrägerier mot entreprenörer. Liksom, vad är de vanligaste liksom, mindre brotten som man kanske inte läser om i tidningen? Ja, men alltså, jag vill påstå att det som du drabbades av är ju vardagsmat. Att kontoret blir utsatt för... Någon går runt dagtid och tar datorer, kommer in under lunchen och plockar från folk som kommer tillbaka, finns de inte kvar. Traditionella inbrott som gör att när man ska starta upp verksamheten dagen efter har man inte utrustning. Inbrott i hantverkares bilar som inte har verktygen, det är hur mycket som helst. Vem vill ha massa gamla verktyg? Ja, men alltså, det går ju på export jättemycket. Vi har ju, de åker ju tömmer arbetsplatser. Jag har jobbat med några av de här företagen som hyr ut maskiner. Det är nog ruskigt vad de hyr dem på falska handlingar och sen försöker de ta ut dem. Och de hade ju planterat sån här sökutrustning i dem och där hade vi larm runt alla hamnar. Så kom de närmare än 1 mil från en hamn, då gick larmet, så fick vi kasta oss dit för att se att de inte åkte på en båt och ut, för tullen stoppade ju inte det. Men vad är det då? Är det ligor eller? Ja, det är det. Det är organiserat, det säljs ju. Det blir ju sen att det är en sak som är värd 50 000 att det betalas 5, men det struntar de ju i. Men skadan för försäkringsbolag och målsägaren som är drabbad är ju fulla beloppet. Så att, nej, men sådana brott är det ju, och det pratas inte mycket. Jag menar, det är väldigt lite sånt idag. Att man hör det i förbigående om man ska så här träffa någon företagare. Vet du, vi hade förra veckan, det var 3 datorer som de var inne och hämtade. Vi hade i City ett ställe där vi kunde inte förstå varför de prickade så bra datastölderna. Då visade det sig att sophämtaren som hämtade tomemballagen hade kompisar som så fort det kom liksom 48 kartonger med data tomma, då gjorde de inbrott och tog allihopa. Hur ska man tänka där? Hur ska man förebygga? Man måste tänka på leveranser, hur de ska gå. Man kanske till och med ska vara anonym sista delen i leveransen så att de inte kan... Ungefär som man tänker själv. Jag får tänka så, jag kan inte beställa taxi till där jag bor. Liksom. Det går inte. Jag får beställa till en annan adress och när jag åker hem på kvällen får jag bli avlämnad vid en annan adress. För att förr eller senare är det någon kompis till den som kör som vill en illa och då är man ju borta liksom.
Ja, det där kan man ju tänka på om man beställer en taxi till Arlanda. Ja, Att det kan finnas information. Okej, nu reser den här personen bort. ja. Klassisk Home Alone. Ja, och ta det här nu som har varit på tapeten med skyddade identiteter i den här Sportadmin-appen som har läckt information. Och då har det ju visat sig att folk får skyddad identitet då i form av sekretessmarkering eller kvarskrivning. Då. Det är de två sakerna. Och det räcker ju inte. Sen prenumererar de på Veckorevyn. Då har alla de här skvallertidningarna hemadressen. Mm. Och jag menar, sen har du DN på morgonen, då har de hemadressen. Så att liksom, ska man ha skyddad identitet, då måste man tänka igenom alla saker. Man kan inte heller vara med i en sån här app som prinsen var då och lägga ut sina joggingrunder. Alltså det är ju på en nivå som är ofattbar. Jag menar, jag har ju klienter och vi får ju städa jättemycket innan vi går på det här med att skydda identitet. För det är det sista man tar då. Och då måste de ju också flytta. Man får ju inte det. Det är bara poliser och myndighetspersoner som får sekretessmarkering på befintlig adress. De måste flytta mina klienter och privatpersoner för att beviljas av Skatteverket. Men måste det finnas liksom en uttalad hotbild? Ja, måste finnas polisanmälan om brott innan. Ja, men jag tänker innan man börjar liksom tänka i de här banorna som du gör, att man liksom beställer taxin till en annan adress. Alltså när är folk utsatta? När är företagare utsatta? När är... Det kanske är elakt att säga, men jag är ju en högsäkerhetsbransch. Men jag kan säga att de människor jag jobbar med, det är lågsäkerhetsmänniskor. Mm. Så att de Vad behöver... innebär det? Ja, det innebär att de har ingen säkerhetstänk. Nej. Jag menar, företagsledare i Sverige har väl inget eget säkerhetstänk, om du ska vara ärlig. Utan det är ju att deras omgivning får hjälpa dem med det. Och det är klart att då vidtar man inget sånt här förrän man är drabbad. Så svaret på frågan är att det måste hända något innan man gör något. Blir det en utveckling mot USA där det är så här gated communities och man har sina jurister och private eyes på speed dial? Ja, det tror jag. Alltså inte i samma omfattning. Men alltså, när jag stod på slutet av 70-talet och började jobba med sånt här så tittade vi på saker som hände i USA och så sa vi det är inte klokt. Mm. Allt har kommit utom att de flyger in i höghus här. Men annars har ju allt kommit med skjutningar i skolor och allt. Kidnappningar. Så att jag tror att vi kommer att följa det där. Och det är klart att folk vill köpa sig en bostad i ett område där det finns bevakning och där de kan koppla av. Det är klart, det kommer att komma här också. Kulturell export. Ja, det kan man säga. Mm. Det får man ju ta vad man vill. Man får väl hoppas att vi har någon typ av högre skydd här på något sätt, mentalt eller kollektivt. Jag vet inte. Sen så... liksom mitt jobb... Jag vill inte säga att jag talar för alla mina kollegor, för jag har sett att andra har en annan inställning. Men jag vill ju skapa trygghet. Jag vill inte skapa otrygghet. Jag menar, jag vill att mina klienter ska leva svenskt. Och med allt som sker här så är det ändå fortfarande begränsat. Det är inte motiverat att ha en livvakt dygnet runt på en företagsledare. Och förutom vissa perioder när det kanske är saker som händer på bolaget som andra tycker illa om. Men normalt sett måste de kunna röra sig som du och jag gör. Det är min uppfattning. Men om vi tittar på liksom kreti och pleti då, som bor i ett hus eller radhus eller så och har lite barn och är ute i karriären. Liksom. Finns det något speciellt som gemene man, medelsvensson, bör tänka på säkerhetsmässigt? Ja, alltså jag har ju sagt det hela tiden att de som drabbas, som jag kommer i kontakt med, vanligt folk, de har antingen så har de sysslat med att hyra in svart jobb. Bygg, städ, vad som helst. På låg nivå. Inte en organiserat, utan bara svartstäderska, eller de har byggt om lägenheten och sen blir de osams med den och tycker inte att de har gjort vad de ska och så har de betalt svart. Eller så har de tagit upp lån under svåra perioder från fel ställe, alltså inte banker. Då får man stök. Så det brukar vara två huvudgrejer. Ingen svartverksamhet och inga pengalån eller ekonomiska saker med folk du inte vet vilka det är. Gör folk det? Det känns väldigt så här... Jättemycket. Okej. Vem är det man går och lånar pengar av då? Liksom pizzerian eller? Ja, men alltså, småföretagare får ju inga banklån. Hej, jag heter Papadopoulos. Kan jag få låna 120 000 till min pizzeria för jag behöver måla om? Det är bara, de skrattar ju ihjäl sig på banken. Så att de är tvingade åt det hållet, tyvärr. Privat... Har det gått någon sån här Blue Step eller motsvarande? Eller ja, alltså det...
där sätter de sig i ekonomiska problem istället med enorma räntor. Men det är i alla fall inga som kommer att börja terrorisera dem på det sättet. Men det känns ju som A och O i någon sån här gammal detektivfilm, att man har lånat pengar eller sett sig i skuld spelmässigt eller någonting sånt där. Så... Skulle du följa med mig på när jag får höra någon som har fått någon bomb utanför dörren? För nu har det gått över från gängkriminellas anhöriga och sånt där. Nu är det ju vanligt folk som drabbas. Och det är vanligt folk. Jag synar dem i sömmarna så det bara rungar om det. Och jag säger det, jag tar inte uppdraget om ni inte lägger alla kort på bordet. Och då får de. Och då kan jag ju säga, i vissa fall så säger jag, ja, jag är ledsen alltså. Då har du släppt hästarna lös. Det är omöjligt att samla ihop det här alltså. Det låter lite läskigt. Det är läskigt, men de satt på trum från början. Det är självförvållat. Det är inte andra som har ställt till det, utan de har själva gjort det. Jag tänker just angående städhjälp eller motsvarande. Ja. Liksom. Alltså det finns ju vita företag som har anställda som kanske inte... Alltså de lever också på någon typ av existensminimum och lite utbytesvillkor och ditten och dattan. Liksom. Ja. Är det så stor skillnad egentligen? Ja, det är ju den skillnaden att dels så kommer de ju, om de är vit arbetskraft. Det var ett svenskt fint företag. Men jag menar, det är ju... Då har de ingen hållhake på dig, nummer 1. Nej, företaget i sig, men jag tänker på den enskilda. Ja, men då har ju jag mängder av sådana företag som vi gör bakgrundskontroller åt. Vi kollar upp dem. Vi har organiserat tillträde till lägenheterna. Vi har koll på när de kommer, hur de gör och så vidare. Alltså, då får man ju gå in på rutiner. Så här. De ska inte ha nyckel så de kan komma in när som helst. Begränsa tillträdet och så vidare. Så det finns, där blir det mera rutinmässigt. Men då har man i alla fall gjort en första gallring av folket. Och där gör ju vi typen bakgrundskontroller mängder, 30-40 om dagen, på ekonomi och brott bara. Inte om de har 2 hundar och 4 radhus och sånt där. Det får andra göra. Men den här första gallringen, då ser vi till att de inte är skuldsatta så att de frestas när de kommer hem hos folk av. Och vi ser till att de inte har en brottslighet som är farlig för det här. Och då vill jag påstå att även narkotikabrott upprepat så här, men att de själva har åkt dit för kokaininnehav är farlig. Inte för missbrukets skull, men för att de förr eller senare kan bli skuldsatta på ett sätt. De är fel kretsar på något sätt. Liksom. Apropå det, liksom, nu kommer Martin Melin här nästa vecka. Ska vi snacka lite mer om brott, tänkte jag. Och han har ju varit med mycket i podd och snackat narkotikalagstiftning och sådär. Och vi ska kanske inte gå ut och säga liksom, legalisera hit eller legalisera dit. Men liksom, om vi tittar just på ett sånt beteende, är det inte liksom lite skadligt att den personen då som, nu är inte jag någon förespråkare för kokain eller någonting sånt där, men att den personen som har ringa narkotika straff, det blir ju indirekt en koppling till det här kriminella nätverket och det kriminella gänget per default på något sätt liksom. Alltså jag hade ju jag vet inte om du kommer ihåg Taxi-Tony. Det var i alla fall en langare som kopplat till Uppsala som via taxi man ringde och beställde resor och då levererade han knark. Och jag åkte upp och läste igenom förundersökningen på tingsrätten. 169 stycken hade köpt narkotika av honom. Varav jag då hittade 5 stycken hos mina kunder på finansbolag, anställda. Det var naturligtvis inte bra. En som köpte varje vecka av honom satt ner på Stureplan och förvaltade hundratals miljoner. Helt olämpligt. Och då har du hemadressen där i hans lilla svarta bok också, eller? Ja. Alltså det var ju... Så att de arbetsgivarna blev ju glada då tack vare att jag bara av egen intresse då åkte upp och skulle läsa igenom där. Sen vill jag säga när det gäller narkotikadelen som stör mycket och ligger bakom mycket av problemen i samhället, att man måste våga diskutera legalisering eller inte. Alltså om man bara säger förbud och att om du använder det en gång så är du såld till narkotikan. Ingen kommer att tro dig. Så att de här helt rabiata motståndarna, de tycker jag har fel faktiskt. Jag är ingen förespråkare, absolut inte. Men man måste våga diskutera för att det är fortfarande så här att vi idag tar hand om de svåraste missbrukarna med rena kanyler för att vi inte ska belasta sjukvården med massa sjukdomar och sånt.
och vi ger vissa legaliserat för att de ska kunna ha ett värdigt liv. Och då har vi ju redan liksom gått över den där gränsen att bannlysa allt, va? Och där tycker jag att idag i samhället är alldeles för mycket svart eller vitt. Nej, men jag tror, alltså, nu kommer vi in på nästa veckas samtal här direkt. Men principen bara. Men just, men jag tycker ändå det är så intressant. Och Martin Melin sa ju själv, han är ju inte förespråkare, han har ju varit polis och varit ute och sett väldigt mycket av skiten. Men att det ändå är så att liksom, i grova drag 90-95% är brukare och 5% klassas som missbrukare. Sen är det klart, om du skjuter heroin med sprutor och dittan och dattan, jag kan inte den världen överhuvudtaget. Men jag tänker mig att de här som är brukare, de kommer ju i kontakt, top of funnel, med de här kriminella organisationerna. Totalt i onödan. Istället för att vi tar en entreprenör som odlar cannabis i ett vertikalt växthus med hjälp av AI, har en distribution på apoteket. Då kommer man inte i kontakt med de personerna. Alltså... Nej, men det fanns ju inte när jag var polis, liksom den här lyxkonsumtionen av narkotika. Det fanns ju inte. Det var amfetamister och heroinister. Uppåt eller neråt, det var det som fanns. Men jag menar, man hittar ju inte på ett finansbolag en sån lyxknarka på fredagar. Det fanns inte. Så att de har ju lyckats med marknadsföringen att få in dem. Och jag är ju rätt ofta i USA eftersom min brorsa bor i Los Angeles. Och då är jag ju alltid inne i de här butikerna som säljer legalt. Enormt fräscha butiker. Och sist jag var inne då så var det ju faktiskt så här att 2 köer, det var receptköerna. Och i de andra då är man ju tvungen att ha lägg och allting. Så de dokumenterar vem som är inne och handlar. Men där har man ju gjort bedömningen då att det där kan man hantera. Rätt eller fel, det vet jag inte. Men det är ju för att få i alla fall kunna diskutera det. Jag är rätt mycket i Florida och det är samma där. Det är ju inte liksom, som i New York så är det ju liksom, de säljer ju till turister. Det är liksom, det bara luktar cannabis hela stan. I Florida så behöver du ju ansöka om ett medicinskt kort. Sen är det så här, du kan ha migrän, du kan ha ont i axlarna en dag, men du kan få det. Men det är ju mer att du har ju ändå koll på vilka det är då som går dit. Och sen på samma sätt som du säger, det ser ut som en Apple Store när man går in där. Det är liksom fräscht och rent och det är inget svart. De betalar arbetsgivaravgifter, moms, de har koll. Och de som är intresserade av det här, de kan hantera det på ett vuxet sätt. Och de som inte är det, de behöver inte gå dit. Men där är det är ju det som jag menar. Att det är, liksom, det är exakt en modell, men vi måste ju titta dit i alla fall. Ja, vi måste ju, och när man har fått upp det nu på lyxnivån, då är det annat än skrämsel som man måste använda. Det här är alltså välutbildade människor. De blir inte skrämda. Tobaken kör, men med den här lyxdrogen så måste man måste diskutera med folket som använder. Och vi har den uppe på en nivå där de sitter på jättekänsliga poster. Ja, nu lade den ner. Så att där tror jag att vi har lite kvar att göra. Men jag blev orolig när jag såg att det fanns liksom på sådana som sitter med hundratals miljoner. Och då är det... Det är som läkare. Då är det kokain primärt. Ja, det är bara kokain. Det är bara kokain. Ja, lite amfetamin, lite uppåt kör de ju. Men kokain... Är det som ska kunna stå där i plenisalen och hålla långa föreläggningar? Eller ja. Jag menar, tänk när jag kommer in på läkarsidan. Jag har haft där också. Och de står och opererar. Alltså det blir riktigt ruggigt. Ja, sen så, jag menar, alla läkemedel som vi håller på att forska fram alltså är ju narkotika på något sätt. Ja. Liksom. Sen lagligt, olagligt, vem som har kontroll, vem som säljer det och i vilket behov. Jag menar, allt som har något positivt har ju något negativt med sig. Som en Alvedon har ju liksom en positiv aspekt och en negativ aspekt. Om det är leverskada eller vad fan det nu blir om man tar för många. Liksom. Och det kan säkert vara så att den här doktorn fungerar bättre med en viss typ av... det här är väldigt, nu är jag ute på halis här. Men någon typ av substans, jag vet inte. Men det är kanske upp till honom tillsammans med samhället att hitta det i så fall. Jag vet inte. Nej, men det här är ju framtiden också på hur vi ska kolla våra medarbetare. Alltså, man är ju på nu och ska försöka förbjuda bakgrundskontroller i princip. Okay. Och då har vi det här också, när det kommer en sån här dom då med 169 personer som har köpt regelbundet, då tänker man så här, vem följer upp det här? För det är ju prevention för samhället att se till att är de här på känsliga poster inom försvaret eller någonting, då måste det hända något, men det är ingen som gör. Nej.
Det blir någon sån här midnattsrädd Ja. till och från. Så blir det media-hype och sen glöms det bort. Sen är det över. Business as usual. Ja, men någon knark. Ja, absolut. Tillbaka lite till knark då. För att stölder på ålderdomshem och inom sjukvården Ja. nämnde du när vi hördes på telefon. Berätta lite. Vad händer där? Ja, alltså det har ju, det kan man väl säga har pågått i tysthet. Och förklaringen till varför det har pågått i tysthet, det beror på flera orsaker. Nummer 1, arbetsgivaren vill inte att det ska komma ut. Nummer 2, som är lite sorgligt, anhöriga vågar inte agera när det uppdagas. För de är rädda att deras anhöriga som är på det här ska bli illa behandlad. Om de börjar skälla på att någon har stulit av dem. Så det är de 2 orsakerna. Och sen kan man ju titta på, vad beror det på då? Ja, det beror ju på det vi var inne på. Ofta är det förknippat med stölder i medicinförråden på sjukhuset. Då har man också stölder av patienter. Och det här har ju blivit då tack vare att det har blivit svårare i samhället i stort att stjäla eller komma över pengar. Och då är många frestade, och många av de här människorna som jobbar är ju låglöneyrken. Om du tänker på hemma hos folk, och hemtjänst, åldringsvård, sjukvård och sådär, så är det folk som har rätt så dåligt ställt normalt sett. Och då frestas de när de får se alla de här sakerna. Kommer hem till folk och där ligger guldarmband och där sitter en rik gammal tant. Ja, dement. Ja. Så tänker de att det här ska vi ta hand om. Eller på sjukhuset tänker de att det är så många här så att det är ingen som vet vem det är som har gjort det. Så att det är väldigt omfattande. Och jag har varit kritisk att man inte går ut med det. Jag satt med i en grupp som hette Piraya för många år sedan. Det var en samarbetsgrupp mellan polisen, finanspolisen, alla bankerna och Svensk Handel. Jag var representant för Svensk Handel. Och då satt vi och pratade om sådana här problem med bedrägerier och kontokort och sånt. Och då tog bankfolk upp att de hade en stor härva, flera miljoner. Och då så frågade jag polisen som satt i gruppen, vad gör ni med det här? Ja, jag måste säga att de har inte anmält det. Jaha. Och så gång efter gång kom det upp sådär. Och då till slut så sa jag så här, men vi kan inte sitta uppe hos finanspolisen på Kungsholmen och prata stora bedrägerihärvor med en polis närvarande och inte ha gjort polisanmälan. Ja, men då kommer det ut, sa de. Ja, men då får det väl komma ut då. Det kanske är bra att det kommer ut. Så jag blev ju utesluten ur gruppen. Utan det blev persona non grata. Då ringer polisen mig och säger, hör jag är ledsen, men bankfolket här vill inte ha det i gruppen. Nähä? De blir kränkta? Ja, jag menar, brott ska polisanmälas, det är grunden i min inställning. Och sen ska folk informeras så att de inte blir lurade, det tycker jag. Men jag åkte ut och jag gjorde det med stolthet, för jag hade en röd tråd, det hade inte de. Idag kan du inte sätta på radion, du kan inte öppna datorn, du kan inte starta telefon utan varningar från banken. Vi kontaktade aldrig dig. Nu är det en explosion. Precis samma läge vi är inne i nu i sjukvården och hemtjänsten. Precis samma läge. Locket på, locket på, locket på. Jag har arbetsgivare som jag jobbar för där vi inte gör så. Det kan jag säga. Där vi verkligen, när de kommer, säger nu kommer det att städa folk här. För att slippa misstankar så rekommenderar vi er att göra det här. Låset ska funka så här bara de här 2 timmarna när vi städar. Alla dina värdesaker låser vi in på ett ställe dit vi inte har nycklar. Och då kanske någon anhörig säger, ja, men min mamma hon tycker så mycket. Jag förstår att hon tycker om dem. Hon tycker ännu mer om dem om hon får ha kvar dem. Plus att din gamla mamma kanske i något svagt ögonblick gömmer det här. Och sen anmäler våran medarbetare för att hon tror att hon har stulit det. Glömt bort det. Ja. Och jag sitter ju då och hanterar det här för flera företag. Alla stölder, alla misstänkta stölder. Och jag kan säga att 40% av alla, för jag uppmanar dem att polisanmäla alltid. 40% ringer och ber om ursäkt om att hitta saken. Okej, 40%. Så att, åt 2 håll. Dels för att ha ordning på det. Och det kan jag säga gäller även min gamla mamma. Att hon frågar om jag har tagit det och det. Fast jag inte har gjort det. Och istället då så låser jag in det och hon har kvar det. För när de stjäl den där guldringen från mannen som har varit avliden i 5 år så är det enorm kränkning.
kränkningen att ta av den och inte ha på den är mindre. Så den bedömningen gör. Så vi förebygger, vi talar om för kunderna riskerna och sånt för att de inte ska drabbas. Och det är inte att skrämma dem. Vad är oddsen för att den där guldringen hittas? 0. Jag tänker just angående polisanmälan, för att när vi hade inbrott här till exempel, här ligger stenen by the way som användes som en liten mörkt versus ljust här. Så ljuset och mörkret. Ja. Nej, men jag tänker alltså när vi ringde polisen här, vi kom ju hit helt chockade liksom en fredag och började sopa glas. Ja. Ringde polisen. Ja, det är bra, gör en anmälan, ha en trevlig helg. I princip. Ja. Jaha, ska ni komma hit? Jag förväntar mig ju CSI att de kommer vet du, och tar fingeravtryck och DNA-prov och grejer liksom. Men det var ju 0. Alltså, följdfrågan är ju liksom, naturligtvis, liksom, gör polisen sitt jobb? Gör de rätt saker här? Ja. Nej, men i mitt fall så är det ju så att när det drabbar en arbetsplats eller hemma hos någon, så finns det ju, som jag gör då åt de här företagen, gör jag ju när det sker fler gånger. Det jag brukar säga, det är jättesvårt att jaga tjuvskyttar om de bara skjuter en gång. Men skjuter de 2 gånger, då vet jag riktningen jag ska titta åt. Skjuter de 3 gånger, då är jag rätt så säker på var de finns. Triangulering. Ja, precis. Och precis samma sak gäller med stölder inom sjukvården. Det är därför de ska göra polisanmälan. 2 gånger på arbetsplatsen, 3 gånger, vilka har jobbat de tiderna, var har det skett och så vidare. Så vi snärjer en hel del genom anmälningarna tillsammans med polisen. Nu vill jag kanske säga då att vi gör jobbet åt polisen. Har du insyn där? För jag tänker liksom att för varje polisanmälan så samlas ju data. Ja. Med varje försäkringsärende så samlas data. Alltså finns det, alltså om vi tittar på AI, ju mer data desto mer träffsäker liksom prognos eller liksom slutsats kan dras. Hur jobbar polisen med den typen av verktyg idag? Alltså för att det är ju regel snarare än undantag att förundersökningar läggs ner, utredningar läggs ner, brist på bevis eller engagemang eller whatnot. Men datan finns ju och snart har vi också kapaciteten att kunna egentligen bara spruta ut. Ja, men det är ju förmodligen någon av de här 2. Ja. Alltså apropå integritet och personuppgifter och dittan och datan. Liksom. Alltså, börjar vi närma oss någon lösning där, eller? Ja, det tror jag, men det är väldigt känsligt fortfarande för att GDPR är ju som ett rött skynke i de här sammanhangen. Men det är fortfarande så att polisen gör egentligen ingenting utan de samlar ju uppgifter. Så det är ju... Ja, de samlar ju bara data. Ja, och sen säger de tyvärr så kan vi inte göra för vi har inte mankraft till det här. Okej, bra, men datan finns ju. Ja, precis. Och det är samma sak som apropå när vi jobbade tillsammans också. Jag tror vi diskuterade det då. Men jag hade ju blivit utsatt för ett bedrägeriförsök. Där, och det här var innan BankID fanns. Så att jag tror BankID täppte till det hålet som jag utnyttjades för. Okay. Men då hade de egentligen kollat upp att här är en person som har liksom god kreditvärdighet. Gick in och köpte en jävla massa saker och skickade det bort till någonstans i nu kommer jag inte ihåg vilken ort det var. Men någonstans i alla fall. Och vi anmälde säkert 20 polisanmälningar och pratade med en kommissarie där. Men liksom allt lades ju ner och det hände ingenting. Och jag fick ju skydda min identitet och sådär. Nej, men alltså... Jag känner det som, vi har ju kunskapen eftersom för att kunna leverera kunskapen till polisen så måste vi ha den. Så vi sammanställer ju och allt det här med gemensamt. Och sen i slutändan kan jag ju säga att när vi kommer så nära sanningen som vi kan komma, då tar jag kontakt med polisen och säger att nu måste ni ju ändå liksom göra någonting. Men jag kan ju mötas av, jag hade något bedrägeri där de hade köpt ut flygbiljetter då skulle åka till Sydamerika business. Och resan skulle gå 2 dagar senare. Och då ringer jag till polisen och säger nu är det aktuellt där, de kommer att komma. Ja. Brydde sig inte. Nej, och det är exakt samma sak. Du var så här, okej, ett IKEA-kök eller vad det var kommer levereras till den här adressen på fredag klockan 13. Och den här bulvanen eller den kriminella aktören kommer finnas här. Skicka dit en polisperson. Så tar ni honom med bar gärning. Fingrarna i syltburken. Nej. Och samma sak också, de hade skickat till ett ombud i närheten av där jag bor, något paket, och den personen fick dåliga vibes och lämnade inte ut paketet, och så hade de övervakningskameror och hade de bilderna. Då gick jag och sa, kan vi få dem här och ge dem till polisen? Så, nej, men jag kan inte få det.
Vi har skickat det till polisen och polisen tittar inte ens på det. I Nej, princip. Alltså nej. det är så här, datan finns men inget händer. Ja. Nej, men Det borde vara så enkelt egentligen. Men det hänger lite på vilken polisman det är också, vill jag påstå. För jag hade ett ärende ute i Tumba där de höll på och beställde såna här tvättmaskiner i stor omfattning, 20-30 stycken. Och deras grej var att de beställde till bolagets adress och sen på vägen så sa de tyvärr är jag inte på kontoret, men kan ni köra till vårt lager? Nu har de oftast täppt till det. Men då körde de det och då satt vi ju bak i bilen, så att när vi backade in där i Tumba, då hoppade vi ut och tog dem. Ja. Så men det är det man vill se. Jo, men då var det en polisman som sa att det där blir kul. Och så hängde på. Men det är på individnivå. Och det är ju synd att det ska vara, jag tycker liksom att det ska vara en övergripande grej inom polisen, viljan att klara ut det här. De sitter ju med mycket surdegar, det förstår jag, men när man har öppet mål. Ja. Jag menar, det men det måste ju vara det roligaste också. Ta någon liksom och få den här Pikachu-facen så att säga. Ja. Nej, men som sagt var kunskap. Jag tror vi är på väg till det du säger. Jag tror att det här AI kommer att göra att vi kommer att komma så nära så att de har svårt att neka att agera eftersom ärendena nästan är uppklarade. Va? Då måste de agera. Verkligen. Och då blir det ju effektivt använda. För jag menar, att sitta och utreda bort brott, det kommer de inte lyckas med. Däremot om det finns risk att de som gör det här inte vågar ta emot varorna för de blir gripna, då börjar det hända saker. Nej, men jag tänker så här, alltså, jag har ju ett dayjobb, jag gör andra saker. Podden liksom gör för att det är kul att träffa folk. Jättekul att träffa dig, Dick, igen. Och inför det här avsnittet så dels så gick jag och funderade lite själv vad skulle vara intressant att snacka om. Jag frågade lite olika chattagenter eller AI-agenter om vad du är liksom involverad i just nu. Och fick ut ett par 10 sidor. Tänkte jag, det här hinner jag inte läsa igenom. Slängde in det igen och sa okej, skapa en one-pager kring de här grejerna då, så jag vet vad är liksom mina hållpunkter. Sen tittar jag inte så jävla mycket ändå. Men jag menar, det är så jag ser också att polisarbetet också ska funka. Till så här, vi har hela förundersökningen, vi har alla bilder, data, alltså vi vet tidpunkt, vi vet liksom gärningsmannaprofil. Få ut den här lilla så här, okej, du ska vara där och du ska säga så här, bam, ut och kör liksom. Ja. Alltså, jag fattar också att det är samma som i skolväsendet, att lärarna ska sitta med 30% av tiden i liksom byråkratiskt syfte och hålla på med olika system. Det är så här, det kan vi automatisera bort. Låt tjänstemannen göra det som de ska göra. Ja. Jo, nej, men jag har ju alltid haft ett jobb där liksom, det har inte varit nedlusat med folk runt omkring mig. Så jag har alltid fått tänkt så här, hur levererar jag mest möjliga med minst möjliga insats? Det har varit mitt patos i livet. Och jag menar, när jag var på Svensk Handel så var jag ensam säkerhet. Sen var de 8. Och när jag var på polisen så var det liksom så här, hur griper jag så många som möjligt på ett arbetspass? Det var min rättesnöre. Och när jag var nere på Norrmalm så det låg på 5-6 om dagen, och frågar gamla poliser som jobbar på den tiden, då kommer de ihåg liksom att någon som levererade verkligheten hela tiden inte gick och pratade om saker och ineffektiv tid, utan operativ tid och se till att leverera. För det var ju mitt jobb, som jag var i yttre tjänst, det var ju liksom ta dem ute på gator och torg så folk får det lugnt. Och det är inget svårt. Men problemet inom polisen är ju idag att du har betalt för att bära upp uniformen. Det finns ingen nästan som har fått sparken för att ha gjort för lite. Det finns en kille som jag känner till där en våldtagen kvinna kom ner på Norra Bantorget och fick se sin våldtäktsman. Och ringer polisen och säger, våldtäktsmannen är här. Och de gör inget. Han kom dit och gjorde ingenting. Han fick lämna jobbet, för det ansåg man var graverande. Men i övrigt så, alltså vi måste ha på de 35 000 poliser vi har och snart 50 ett krav på att leverera en produkt. Ett privat företag skulle gå omkull om man var så ineffektiva. Och jag menar, skulle jag vara chef för det här stora företaget, det tycker jag hon verkar rätt vettig, den nya rikspolischefen. Men om jag skulle vara det, så skulle det vara mitt mål liksom, att leverera. Varje pass skulle jag se att mina tjänstemän levererar någonting, men det är ju inte så. Det är men så... du är ju entreprenör. Jo, alltså, du har ju det, för det är ju så ett företag liksom
du tar någonting, lägger på någonting och har så mycket hävstång som möjligt och sen så har du någonting du kan sälja dyrare. Det är ju liksom hela konceptet med att få ett företag att funka på något sätt. Ja. Och jobbar man i en organisation så kallas det intraprenör, har jag lärt mig. Det vill säga att du har samma typ av driv att förändra och generera resultat. Men sen har du ju också självledarskapskoefficient, så att det är ju liksom där man behöver double down egentligen. Ja. För det är samma sak inom näringslivet egentligen. Du har ju personer som bara sitter av tiden. Och sen har du de som verkligen vill förändra och verkligen vill liksom utveckla sig själva och utveckla företaget. Och jag tror liksom det går ju hand i hand. Det du pratar om är hur man ska motivera sitt eget team egentligen. Alltså hur motiverar vi teampolis att ha de verktygen och de incitamenten. För det är ingen som stoppar dig liksom. Nej, och de som har börjat här, jag menar, de lekte väl liksom polis när de var små och liksom någonting historiskt har ju gjort, fan jag vill bli det här liksom. Ja. Och sen någonstans längs vägen så tappar man hopp om verkligheten. Är det ju omgivningen som mycket styr polisarbetet idag? Är du med personer runt omkring det som gillar det här? Då kan du mobilisera enorma resurser till jobb. Är du i det här? För jag vet ju när jag kom till polisen så sa de det var bättre förr. Det säger de allt. Och när jag slutade så sa de att det var bättre förr. Och då blev jag så här, jaha. Jag började, var det bättre förr, och sen när jag jobbade, jag tyckte det var jättebra. Men så vad är det som är bättre förr? Ja, det är en inställning när man inte själv vill aktivera sig. För då vill man motivera att jag inte har någon kraft kvar, som man säger det var bättre förr. Och det där är det värsta jag vet att höra. Och likadant på företag så säger de, det blir så bra som du gör själv. Men just den här, det var bättre förr. Är det inte så bara liksom att om man är vuxen så tittar man tillbaka genom sina rosa glasögon på barndomen och tänkte att då hade jag inte världen på mina axlar. Ja, men poliser har alltid haft värden på sina axlar, så den håller inte där. Men jag tror att det kommer till det du säger, att det kommer en teknik som liksom åskådliggör brottsligheten på ett sätt så du kommer inte undan som polis. Du kan inte ta dig förbi fakta. Du kan inte säga så här, och jag ser att det är precis så. Det är Nisse Karlsson, men jag skiter i det. Det kan du inte. Och det kommer AI ställa till för dem. Har du sett den där Minority Report? Nej. Du har inte? Nej. Tom Cruise. Ja, nej, men då har de ju 3 stycken psykiskt aktiva personer som ligger i någon typ av tank som kan förutspå vad brott kommer ske. Aha, okay. Men jag tänker mig liksom att vi närmar oss ju det fast med AI-teknik istället. Att du kommer kunna liksom, med all data som finns påpeka att här finns det risk. Liksom. Men de är ju där. Polisen är otroligt duktiga idag på, om du tittar, det blir nästan alltid någon gripen efter sprängningar. Så så? Ja. De är fantastiska idag. Jag har hört det liksom på P1 att de säger att det börjar gå ner nu lite grann i antal sprängningar och sånt där. Är det någon... Igår var 2, jag vet inte. Nej, okej. Men alltså otroligt duktiga på att veta tänkbara objekt. Det var inte så på min tid man körde runt i en radiobil på måfå, utan nu har de körrutter exakt in, och med tanke på vad det kan smälla till så är de snabb. Alltså jag måste nog säga att den delen är den som har gått fortast framåt. Det är bättre nu? Oj. Än sen? Alltså, ja, men det är klart bättre nu. Och polisutredningarna, förundersökningar från de här sakerna. Jag såg ju till exempel en av mina kunder då, som jag har, som de sprängde utanför. 207 sidor har jag läst förundersökning. Alltså det är som en dröm för en gammal polis att se hur de bara drönarbilder på hur hundarna har spårat. Drönarbilder på hur han gick. Allting är fantastiskt dokumenterat. Plus att den misstänkte är verifierad via kameror från Vasagatan hela vägen förbi Stadshuset ner på Norrmälarstan, varenda bild, och han säger att han hade en kompis med sig. Han hade jättesvårt. Han fick 4 års fängelse på gott polisarbete. Hur är det med våra anstalter och fängelser och sånt där? Håller de måttet? Är det bra grejer? Ja, men alltså vi har ju anstaltsbrist. Och det vill jag säga, det är ett kvitto på att vi jobbar på rätt sätt. Eftersom det är ju folk som har begått brott och de har ju trots allt blivit dömda i en domstol där många går fria som är skyldiga. Så att det är ett jättebekymmer. Jag umgås väldigt mycket med 2 stycken som jobbar på värsta ettorna.
anstalter. Och det är så överfullt så det går inte att bedriva verksamhet idag. Alltså. Och de här gängen, att försöka separera dem så att de inte ska hamna på så här, det är omöjligt. Ja, men det känns ju liksom att det kan ju gå åt fel håll. Du får in någon som är lite kriminell och sen blir de mer kriminella. Ja. Lite som man åker till sjukhuset för man är snuvig och så åker man därifrån med lunginflammation. Men det är väl HVB-hemmen som är grundskolor i brott. Det får man säga. Men du som var med både förr och nu då, liksom, alltså, om det fanns obegränsade med medel och du fick vara diktator, liksom, hur skulle du ställa om kriminalvården? Ja, alltså jag skulle ju satsa på dem där de unga är. För det är de som blir vuxna brottslingar. Där måste vi ha någonting radikalt. Man kan ju inte ha för fasen folk som springer och skjuter som ska ha suttit inlåsta på HVB-hem. Avvikna. Och en som var efterlyst för ett mord sköt en till. Alltså, nej, det är, så där, allting. Och vi måste acceptera att de är fullfjädrade brottslingar när de är under 15 år. Det är bara att acceptera. Men där var det ju någon ny lagstiftning. Va, ja, men vi sänkte ju till 18 och då skickar de in sådana som var yngre än 18. Och nu skickar de in 13-14-åringar. Så de anpassar sig. Men ska man få valuta för pengarna, då ska allt gå på ungdomssidan. Och där ska det vara bestämda insatser direkt så att de förstår att de är på fel väg. Och där har vi mycket pengar som helst egentligen. För det spar vi sen. När de väl är 35-40 år, det går inte att omvända dem. Men skola och sånt då? Ja, det är klart. Skolor har ju ett ansvar, och föräldrar. Men som sagt var, vi måste korrigera tidigt. Och det är vi alla ansvariga för att sätta ner foten. Så att de inte tror att det är lite fel det de gör, utan att det här är inte acceptabelt. Och så har vi problem, jag hörde ju nu några som jobbar med sånt här, att de får ju problem med folk från andra länder då, eftersom de tycker att vi omhändertar deras barn utan anledning. Just det. Och då får man sån här felaktig information på nät och ställer till andra problem i samhället. Så det är ingen lätt tid nu med det här informationsflödet som är. Så man måste vara tydlig och jobba klart med ungdomar i första hand, det tror jag. Det andra kan vi sköta. De kommer att successivt bli äldre och sådär, tappa orken. Men de här unga har ju många år framför sig. Ja, men jag tänker just kring det där. Jag menar, jag är förälder, jag har 3 barn. Det är inte liksom, alltså det är ju ett jävla heltidsjobb att vara förälder. Ja. Och har du liksom jobbiga barn, vilket man kan ha, så är det extra jobbigt. Ja. Och det är ingen som hjälper till. Det är liksom, samhället skiter ju i det. Ja. Och jag har ju ändå då liksom, men vi är 2 vuxna i vår relation. Det finns ju många ensamstående som sitter där med 3 barn. Och kanske barnen saknar en manlig förebild och så ser man de här tuffa quote-on-quote personerna glida omkring liksom, och flasha sina pengar. Alltså, samhället behöver ju också bli bättre på att gemensamt hjälpa de här barnen på något sätt och visa att liksom, det här är en jävla tönt som glider omkring. Ja. Det här är inte rätt väg. Men det finns andra sätt att vara cool på. Ja. Nej, men eftersom allting räknas i pengar och prylar så ja, men alltså det snackas ju också om attention-ekonomi och liksom, det är ju liksom cred-ekonomi också. Att det ska vara någon typ av coolhet det här. Nej, men det är mycket att göra. Sen så måste ju vi acceptera att alla kan inte bli sedda. Det är ju det. Det är så, alltså, varför har vi alla de här vansinniga jävla såpoperorna på tv där folk förnedrar sig till att göra vad som helst, bara de blir kändisar. Och jag har ju folk jag känner som har ställt upp i de där. Jag bara tänker, varför? Och alla måste bli sedda, säger men det går inte. Liksom. 11 miljoner människor kan inte alla bli sedda. Men de måste bli nöjda med vem de är i alla fall. Det är det som man måste kunna känna sig tillfreds med den man är. Att man har ett vanligt jobb och så. Utan att behöva. Ja, och då kommer man ju ner till den här personliga utvecklingsresan. Som alla liksom måste stå inför. Att gå ifrån det här det var bättre för till någon typ av glad barndom. För att är du tillräckligt litet barn. Då kan du ju springa omkring i ett superhärjat område och ändå liksom tycka att det är kul på något sätt liksom. Förutsatt att du inte blir slagen och har andra problem kanske. Men det finns ju en naivitet där. Och sen så allt eftersom man går igenom tonåringen och börjar se att okej, så här ser världen ut. Så alltså, det är ju svårt oavsett vilken bakgrund du har att hitta sig själv. Ja, det är klart. Ja, och sen om du dessutom är en miljö där du har väldigt så här, tvivelaktiga förebilder. Det är klart det är ett samhällsproblem. Men jag menar, som du var inne på själv, jag menar de här kriminella, när de väl kommer upp, det är många som kommer upp i 40-årsåldern, börjar kanske komma i den krisen, eller vad man ska säga, och få lite bredare perspektiv.
och sen vill bryta från det här livet, och då är det ju jävligt svårt. Ja. Jag är inte den där som vill döma folk för alltid för att de har varit kriminella, men det måste ställas krav. Va? Det får inte vara för mycket. Och de här organisationerna, vad det nu är, Fryshus och allting, de måste våga utvärderas av någon annan än de själva. Så att man, för är det så att de kan bevisa att de har en bra, minskar återfall och allt sånt där på ett bra sätt, då ska de få hur mycket pengar som helst. Men lyckas de inte med det, då ska man lägga ner det. Och det är det problemet vi har idag, att man gör inga riktiga utvärderingar. Det är likadant med fängelsestraffet. Jag menar, fängelser har bara ett syfte. Det är ju att de ska få reda på att de måste ställa om och inte fortsätta på den bana. Och jag menar, om vi väljer 10 olika projekt i samhället och så ger vi dem en 10-del var av budgeten idag. Och så tar vi och ger pengar från den som misslyckas och har ett återfall på 70%. De lägger vi ner och så ger vi till de som har 40%. Då kommer vi någon vart, men det finns ju ingen sån utvärdering idag. Utan det, och jag menar, det är så Arbetsförmedlingen håller på också med sina konstiga projekt. Ja, men alltså, kriminalvård är ett jävla dumt ord, därför att du kan inte vårda och straffa samtidigt. Utan du måste välja det ena, och min värld är det bara en sak som gäller. Det är få ner återfallet. De ska bli bättre medborgare när de kommer ut. Annars så är det här Ebberöds bank. Jag menar, piskar dem då, men om de är lika jävliga när de kommer ut så har du inte vunnit dugg. Så den människa som ställer sig upp, och det här amerikanska modellen där det ska sitta anhöriga och liksom tycka hit och dit, den tror jag inte ett dugg på. Utan jag tror vi är den svenska modellen där vi ska förbättra folk. Och sen får vi anse, precis som sjukvården, det finns vissa kroniker. Och det måste vi våga ta det beslutet. Jag menar, vi höll på med rehabilitering på Svartenbrandt. Vad är det för något? Alltså det finns ju alltid psykfall. Liksom. Ja. Det finns ju personer som säger, men de här ska inte ut i samhället. Nej, liksom. Nu har vi ju Södermannen igen. Förut, Nytorgsmannen ut igen och våldtagen igen. Ja. 5 gånger har han varit dömd. Ja, och jag menar, man kan ju inte ha den naiva inställningen att liksom alla kan rehabiliteras. Liksom, en del är genetiskt fel. Ja, de ska vi inte ha. Nej. Använd de pengarna till andra istället, och så har de inlåsta eller på något ställe där de inte skadar, för vi har inte råd. Nej. Men sen har du ju det här samhällsproblemet där, som sagt, det finns en kultur. Och ungdomar generellt eller i regel är ju vilsna. Det finns ju ingen ungdom som inte är vilsen, oavsett om du växer under upp på en period liksom. I alla fall så är de ju det, och det är bara att acceptera. Så är det. Exakt, och då kan man hamna fel för att man följer liksom, man försöker hitta rätt väg i där liksom, och där behöver ju samhället stötta upp. Där är det välinvesterade pengar, till skillnad mot i slutändan, kan jag säga. Får man, men det är ju det är ju mycket bygger på mandatperioder här i alltså i brottsbekämpning. Det är ju, man vill samla pluspoäng medan man sitter. Och det är 4-årsperioder. Det innebär att det är ingen idag som fattar beslut om där vi ska se att det lönar sig om 10 år. Det är ingen som vill det. För då är de inte kvar. Så att det är ju det som är en svårighet i det här brottsbekämpningssammanhanget. Men de vill ju att vi privata i näringslivet ska göra så mycket. Strömmer har ju sagt det flera gånger nu, justitieministern, att ni måste ta ett ansvar för att inte få in fel personer. Då kan man inte samtidigt ta bort våra verktyg för att undvika fel personer med bakgrundskontroller och olika, utan då måste vi få använda det. Och det här oroar mig otroligt, att man försöker mörka, att till och med myndigheter uppe i Umeå nu så har ju tingsrätten förbjudit då såna här insamling av domar och sånt för att försvåra. Men varför då? Är det någon typ av integritetskränkningsvåkighet då på något sätt? Ja, de tycker ju att det är fel att man kan ta fram folk. Jag köper att grannar ska inte sitta och slå. Men jag menar, det behöver inte vara en lista i Aftonbladet. Dina grannars. Men däremot sådana som yrkesmässigt har ansvar för rekrytering till företag, de måste ha möjligheten att se att man inte sätter en bedragare som ekonomichef för detta. Då. Ja, 100%. Men samtidigt kring det där med bakgrundskontroll, om vi kikar på en ung vuxen också som har hamnat i fel klick, och sen, det är ju svårt idag som konjunkturen ser ut att få jobb eller praktikplats bara för liksom stand-up citizens. Ja. Liksom. Men det är inget farligt, alltså jag säger så här, det är inget farligt med bakgrundskontroller. Det farliga är de som inte kan använda dem.
Alltså, vi sitter ju hela tiden och vi har ju infört system då för våra kunder att de ska inte sitta och bedöma. Utan vi sitter och pratar med kunden, sätter upp kriterier för vad kan vi leva med. Får man ha kört en trimmad moppe när man var 15? Ja, det får man. Får man ha ett narkotikabrott när man var 17 och man söker jobb när man är 25? Ja, det får man. Får man ha något förra året där man har misshandlat någon? Nej, det får man inte. Så signalerar vi rött och grönt. Just det. Då har vi kommit, men om de sitter där, vi ska helt vita människor. Det går inte. Jesus Kristus och Nej, men det går inte. Nej. Och jag kan säga att 85% av de som jag tar i samband med intern brottslighet på företag är ostraffade. Så vad är meningen? Så är sanningen. 85% har aldrig begått ett brott av de som begår intern brottslighet. Så att bakgrundskontroller hanteras av människor med omdöme, då är det bra. Och alla ska få en chans till. Jag menar, det är bara det att om någon har någonting, då brukar vi också säga så här: informera arbetsgivaren. Säg det. Det här hände, jag har tagit mitt straff, men det har gått 7 år och nu vill jag... Och då det värsta arbetsgivarna vet är att du mörkar och det kommer fram sen. Just det. Så att det finns väl några få, men de flesta har ett gott hjärta som arbetsgivare. De är inte ute efter att sänka folk. De är ute efter, och många, och jag brukar säga så här: titta på den här på alla andra sätt först. Liksom, är det världens supersäljare, du tycker om personen, han passar på firman och sånt, då tål du lite mer här. För det är inte det här som ska... Vissa har ju tidigare gjort så, de tog det först. Gallra alla som har begått brott. Så får du sämre kandidater kvar att jämföra med. Då har man missuppfattat vad det är till för. Apropå toppsäljaren där, om man har sett Wolf of Wall Street, då är det en riktigt sån här kox i lasten-person. Förmodligen, han som säljer bäst. Alltså jag har ju träffat så många supersäljare som har spårat ur. Alltså. Ja. Det där vill jag att du berättar mer om. Jo, men säljare är en viss typ av människor. De har större arbetsfält än vad jag har. Jag har vissa gränser för mig själv, det har inte de. Och de kör, och de kan... Jag hade en som jobbade på ett jättestort företag som sålde till kommuner och landsting datutrustning. Han var företagets absolut bästa säljare. Han sålde för miljontals kronor. Och han mutade. Och när jag sitter och pratar med honom så säger jag så här: men du kan inte skicka en tv till den här upphandlingskillen på kommunen. Det går inte. Varför det? Nej, men vad är jag anställd för? Du är anställd för att sälja och leverera till det här företaget. Gör jag det? Ja, du gör det. Du är bäst. Han följer sina KPI:er. Ja. Ja, du är bäst. Det finns ingen som är i närheten. Är jag bäst även när firman har betalt för tvn? Ja. Allt det ryms. Så liksom alla dina mutor du har skickat ut, de är avdragna och ändå slår du nummer 2 med dubbla försäljningssiffrorna. Ja, varför sitter du med mig då? Därför att man får inte göra så. Nej. Alltså det går inte in. Vad är det? Ja, men kommunen har regler för det här. Jo, men du är ju inte på kommunen. Nu sitter du på uppdrag av min arbetsgivare. Ja, men han hamnar i dålig dag. Alltså det här var pedagogik då som man försöker förklara. Och det där stöter jag på jätteofta. Ja, men det har ju, apropå det du var inne på tidigare, med liksom att skapa så mycket hävstång som möjligt och få så mycket liksom output som möjligt för minimal input. Liksom. Ja. Alltså, och KPI:er. Och det, känner du till den här paperclip problem? Ja. Det är lite samma sak där. Man ber en AI liksom, gör så många gem som möjligt och den börjar liksom bryta ner människor i atomer för att skapa så många gem som möjligt. Det är i princip att bygga fabriker som täcker hela världen. Liksom. Alltså är man väldigt endimensionell och liksom goal-oriented, då hamnar man ju där. Ja. Det känns väldigt amerikanskt på något sätt också. Nej, men sen har du ju det här nu som jag kan säga, som flera telefonbolag har sagt till mig. Det går inte att sälja schysst på telefon.
Det är totalt omöjligt. Och varför kommer alla de här nu med Postkodmiljonären och sossarnas lotteri upp? Det är ju inte de själva som har gjort det. De har ju haft inhyrda. Men det går inte att sälja om du inte kör deras race. Men inhyrda, det är ju som Northvolt här. Att Ja. AP-fonden fick inte köpa Northvolt. Så de bygger ett eget kommanditbolag och kallar det för investmentbolag och köper Northvolt för att det var för riskfyllt. Det är ju samma grej. Ja. Nej, men telefonförsäljning idag där du säger, men tänk på det här och ring upp mig om du är intresserad, det går inte. Du säljer inte en grej. Nej. Så att det Men ligger... det är attention-ekonomin också. Ja. Alltså, det märker jag också som har drivit bolag liksom i 20 plus år. Jag Ja. menar, för 20 år sedan funkar det ju så här, hej, vi har en bra kontakt, hör av dig framöver. Ja. Men nu har ju folk liksom attention span TikTok-nivå här. Så att folk glömmer ju bort också. Ja. Det kommer något nytt. Alltså, just där att hålla en långsiktig relation, det är mycket svårare idag än vad det var förut. Ja, absolut. Och det som man har lärt sig, eller som jag har lärt mig, det är ju att det är inte som jag trodde när jag började med eget, att det är en process hos företagen, de här upphandlingarna, utan det är färskvara. Ringer vi rätt tillfälle, då kan jag få ett beslut på stört. Jag trodde ju liksom att jag skickade in anbudet och man pratade och så. Nej, ringer vi fel tillfälle, då är det någon annan som ringer vi rätt och får jobbet. Så att det är jättesvårt alltså. Ja, men det är ju, alltså försäljning är ju dating på ett sätt. Ja. Och det kan ju verkligen vara så här att jag har gått på det där så många gånger också. Ibland blir man exalterad. Så här, fan vad bra. Och sen så, fan jag glömde det här. Så mejlar man lite mer grejer. By the way. Så här, och då blir det ju needy och klingy liksom. Ja. Och då tappar liksom motparten all respekt. Så det är så här, du måste ju vara iskall där också. Det är så här är en jättebra pitch. Vi hörs. Liksom så här, oj, han har andra saker för sig. Alltså, hör av dem 2 dagar, ska vi titta på det här? Det är så här, oj, varför jagar han mig? Alltså, det är så här, det är svårt det där. Jättesvårt. Och så nu kommer ju mycket så här, det kommer upphandlingskonsulter. Och de har ju liksom ingen hum om det du säljer. Utan de har bara formalia för upphandlingar. Ja. Så jag fick ju en sån här från en av mina kunder då, som jag har haft i 15 år, en kund som jag har levererat och jättenöjda. Och det var ju alltså frågeformulär, 10 000 kronors frågan, så jag svarade på allting. Och sen blev jag kallad till möte och så sitter de där och så pratar de om alla certifieringar. Nej, jag har inte det. Jag har inte det. Men då satt ju mina kontaktpersoner då som har nyttjat mig under de här 15 åren. Och så sa jag, har ni fått tag i mig alltid? För mitt dilemma var att jag var ett litet företag. Och då ifrågasatte de, om det händer någonting, har du någon annan? Jag har någon annan, men nu vill jag bara fråga, under de här 15 åren, är det någon gång jag har ringt, någon gång på dygnet där jag inte har svarat? Nej, aldrig. Nej, okej. Och de här bakgrundskontrollerna, är det någon gång jag har väntat mer än 2 timmar på svaret? Nej. Då funderar jag bara på, vad är problemet med certifieringarna? Ja, det är för att sälja, det är ju som att gå på KTH eller Handels för att få ett diplom. Ja. För jag menar, du lär dig ju uppgiften när du är ute i arbetslivet ändå. Så Jo, det är men exakt samma sak. Och jag menar, det är en konkurrensfördel. Alltså jag håller ju med dig, men det är samma sak i vår bransch också. Ja. Att det är så här, man kan ha världens bästa track record. Om vi levererar IT-säkerhet, ja men det är 100% tillgänglighet och öppettid och ditten och dattan. Och sen så kommer någon då som har gått igenom den här compliance liksom processen. Bara har du SLA-nivå XYZ, följer du det. Ja, då får man ju se till att göra det. Men där har du ju också en möjlighet att ta betalt. Ja. Men det blir ju en gatekeeping för nya på marknaden som aldrig kan komma in där. Nej. Och det är väl det som det är till för på något sätt. Skydda storbolag då. Ja, samtidigt så blir det ju på något sätt som att de tappar ju produkten mer. För jag upplevde ju när jag höll på med säkerhet ute då, eller håller på, att när de kastar sig på försäkringsbolagens krav, och då är det ju ofta Stöldskyddsföreningen, då är det okunniga människor. Därför att jag vet ju när jag försökte föra in de här dimgeneratorerna som hade stoppat dem från att skälla dina kameror, det godkänner inte försäkringsbolag. Och då sa jag, varför? Nej, vi har inte testat det. Nej, men ska vi gå på ett försök tillsammans så får du se hur mycket du lyckas stjäla. Ja, då gick de ju och så körde vi den där. Det tog 40 sekunder, lokalen var ju, de kunde ju höll på att slå ihjäl sig där inne. Ja, funkar det eller? Ja, det gör det. Ja, i förhållande till ditt inbrottslarm då, vad tycker du? Larmet, stoppar det någon? Nej, det talar om. Ja, hur lång är utryckningstiden? Ja, 40 minuter. Ja, ett inbrott varar 6 minuter max.
den här stoppade ju faktiskt. Och då fick vi det godkänt innan det var godkänt. För det funkade. Och det är det jag menar. Om man bara går på certifieringar så är risken att liksom det du levererar fungerar och är bra för dig som företag. Då är det mer att de tryggar sig mot, men när jag gjorde upphandling så hade de allt det här. Ja, men det har inte fungerat. Ja, men jag tänker också liksom den lilla hantverkaren, alltså entreprenören och så vidare. Liksom så här, hittar ju lösningar som funkar. Ja. Och funkar den lösningen inte av någon anledning så tappar man ju kunden. Ja. Men sen när du kommer upp till liksom en mer byråkratisk struktur, må det vara stat, kommun eller stort företag eller EU som kommer med sina krav eller whatever, så är det ju också så att individen måste kunna friskriva sig från ansvar. Ja. Alltså det är där det landar oftast. Ja. Det är så här, det här är reglerna som gäller. Jag kan inte signa om du inte checkar i A, B, C och D. För att då kommer jag få ett personligt ansvar av det. Även om jag förstår någonstans att du har rätt. Ja. Så det är liksom ofta Men där titta man på landar. de här hackerattackerna. De har ju alla certifikat. Alla certifieringar du kan ha. Och ändå går det åt helvete. Och ändå så kommer de inte åt dem. Ja. Och det är så här, fan vi har väl bättre öppetid än liksom Facebook och TikTok. Och Telia har ju, alltså alla har ju störningar i sin IT-struktur. Ja. Alltså det händer ju. Det är inga konstigheter. Nej. Men nu sparar vi iväg. Ja. Ska vi komma tillbaka till säkerhet? Ja, kör. Du har protokoll, eller? Ja, jag vet inte om jag har några bra frågor. Men om vi liksom tittar då på, om vi ska försöka summera ihop det här avsnittet lite grann till liksom, din ICP. Den personen som du pratar med mest. Vilka är dina liksom starkaste råd som du vill att den personen ska ta med sig ut i den här underbara dagen? Nej, men alltså... Rådet är väl att man måste mer acceptera hur verkligheten ser ut så man gör något själv i sin egen värld folk måste bli mer medvetna i sin vardag, det är bara det. För sen när man ska jacka upp och gå högre upp, då kan man ju ta stöd till det och man kan ha olika åtgärder. Men det där grundläggande tänket säkerhetsmässigt, där måste vi komma upp på en... Alltså, såna självklara saker får man inte gå på och bli lurad eller bli bestulen på. Man måste tänka. Fortfarande så sätter folk ner handväskan när de är på fiket på golvet. Alltså. Jag såg det senast i morse. Alltså, de här elementära sakerna, de kommer du aldrig kunna köpa tjänster för det blir för dyrt. Och det kommer inte att fungera, utan de måste du klara själv. Sen kan vi hjälpa till att bygga på det, men det grundtänket vill jag gärna att man kan ha innan man är drabbad, inte efter. Det var ju det vi var inne på lite förut, att måste man bli drabbad innan man ska göra något själv? Ja, idag är det så. Idag måste du bli drabbad. Alla som går och inte har blivit drabbade, de är rätt så naiva. Men man lämnar dörren olåst och sådär, för att det har aldrig hänt. Och så här gjorde farmor och så vidare. Liksom. Finns det några andra, liksom, någon checklista eller så som kan vara bra att bara ta med sig mentalt in i dagen? Menar du på privat eller företagsnivå? Ja, men vi kan väl börja privat och så kan vi kika på företag också då. Nej, men privat, det är ju naturligtvis det här. Det som händer idag, det är att de försöker komma åt folks trovärdighet som kunder. Och då är ju dina ID-handlingar, ditt agerande på nätet, det är ju det som är. Då är det ju vissa som väljer bort det. Och det tycker jag är synd. Det som vi pratade om för 30 år sedan skulle bli drömmen för oss, nämligen att kunna ha en mobiltelefon och ha en dator. Det har blivit mardrömmen. Jag vet inte vem jag pratar med. Jag vet inte vem det är på nätet som mejlar. Snart är det en AI också som du pratar om. Ja, nej men alltså att göra de elementära sakerna där och att inte liksom, folk satt ju en säkerhetskille i en Uppdrag granskning och sa jag trodde aldrig jag skulle bli lurad. Nej, men det finns inte ett system i världen som kan hjälpa honom. Då måste han ha det elementära tänkandet. Ja, men lägg på då. Men hur blir man inte lurad? För det är liksom om vi går till ålderdomspersoner, äldre människor, blir lurade att man ska signera med BankID och så blir man av med sina livsbesparingar. De historierna återkommer ju. Ja. Nej, men alltså vissa banker har ju gjort så nu. Det är dubbelsignering, så då kan man ju som anhörig vara med och se till att inte mamma flyttar pengar. Å andra sidan hade jag ett ärende nu som
där någon flyttade 350 000 på ett bankkontor och skickade till Irland. Hon gick in, hon hade i alla fall blivit kontaktad av någon och så gick hon in på kontoret för hon klarade inte datorn. Och då flyttade då sa hon så här, jag ska sälja alla fonder. Jaha. Och det är väl okej? Till min nya kille? Nej, till sig själv och ha pengarna. Dagen efter går hon in och så ska hon betala de 352 000 då. Skulle hon skicka dem och betala en faktura till ett företag då på Irland. Och hon har med sig fakturan där det står advertising på. Ja. Och då sitter banktjänstemannen där. Och så gör han betalningen. Och när han lägger in betalningen så ser han att pengarna går till Nederländerna. Och fullföljer betalningen. Och då menar jag så här, där valde ju hon det som jag skulle rekommendera alla att göra, nämligen gör ingenting på data. Om det är någonting, gå in så får du hjälp av banktjänsteman. Där verkställde han bedrägeriet. Så pengarna försvann. Men hur gäller det försäkringsmässigt? Ja, jag håller på han borde ju... Jag håller på för företräda kunden. Ja, jag förstår det. Mot banken. Men där måste ju banken ha säkerhetsrutiner och pop-ups som kommer och säger obs. Alltså, han har inte ställt en fråga till henne. Var kommer pengarna ifrån? Vad ska de användas till? Och vad känner du till om mottagande företag? Ingenting. Nej. Får man fråga vad betalningen gällde? Advertising. Ja. Stod det. Jag förstår inte. Varför skulle hon vilja betala det? En 75-årig kvinna skulle betala advertising 352 000. Och de ifrågasätter inte. Och pengarna försvinner dagen innan hon sålt alla sina fonder. Känns ju knäppt. Ja, men och det är det jag menar, att i vardagen så säger man så här, nej, gör ingenting på datorn. Ring din son eller någonting. Eller gå in på banken och visa upp det här om det är rimligt. Men då verkställde de det, så då är pengarna borta. Men det kommer vi ta i. En sak som jag har sett nu är jag aldrig inne på Facebook, men ibland så tvingas jag in där för att någon har skapat ett event eller whatnot. Och en trend som jag har sett nu är just den här, åh nej, vår butik går i konkurs. Kom och köp billiga skor eller jeans eller jackor och så har de jättefina bilder. AI-genererade. Ja. Och jag såg någon så här, vår butik i Gamla stan måste läggas ner och vi har jobbat hårt, jag och min man och bla bla, värsta snyfthistorien sådär. Och så klickar man in och så är det trovärdig shop, så här, halva priset, jättefina skor och sådär. Det var nästan att jag själv så här, gick på det. Skickade till min fru, ska vi köpa? Hon bara, det här är bluff. Ja, det har du rätt i. Men alltså det är ju så sofistikerat nu. Och sen efter det så har jag sett exakt samma fast med andra varumärken, alltså det är som en formel, copy-paste. Ja. Kan vara samma aktör som man bara genererat ut det, eller så är det liksom ett system som någon har sålt till andra bluffare. Men sånt där kommer ju vara, alltså just för äldre människor som rör sig på Facebook också. Ja. Det där känns ju som ett superstort problem. Så swishar man väl över 1000 spänn och sen så har man ingen aning om vad som händer. Nej. Och så sitter de ju och väntar, orden kommer inte. Nej. Men det är ju det som är inkommande och det du får till det brukar jag rekommendera att de struntar i. Va? Däremot så kan de ju gå ut, om de ska gå till en butik och liksom handla, gå på vanliga adressen och så, där kan de göra. Men allting som kommer reklam och mejlen de får att de har grejer på gång från Ikea och sådär, klicka inte på länkar, ta inte... Lägg det nej, men just det här att det här kommer ju på Facebook som en annons. Ja. Det är ändå någon som liksom har godkänt den här annonsen. Ja, men Facebook godkänner ju allt. Ja, men det är det som är så muppigt. För att jag kommer ihåg när vi hade Freebro of Sweden med den här BHR och grejer som vi sålde. Och då gjorde vi Facebook-annonser. Och de blev ju alltid nekade. Det är för mycket hud. Eller någonting sånt där. Så det var ju någon typ av policy. Ja. Och sen så går man in och så ser man liksom, ibland är det ju rena porrannonser. Eller så är det liksom, här är liksom en kändis som är uppenbart liksom någon typ taget ur sitt sammanhang och så har de hittat på en fake. Alltså det är så mycket bullshit som går igenom. Ja. Men det finns någon kontroll där ändå. Ja, men alltså jag menar, jag har ju haft några kändisar då som jag företräder som de har lagt ut att de har då handlat bitcoin och sånt där. Ja, exakt. Och du vet, det är ett jättejobb att få bort dem. Man får skicka kopia av passet, man får skriva, det är inte han och så vidare. Jättejobbigt. Och då tänker man så här, men det borde vara Facebooks egen intresse att inte ha så in i helvete med bedrägerier på. De har hur mycket som helst. Det är den största platsen. Ja, och de har ju många...
Nej, men jag tänker bara, alltså, vi har ju också byggt en egen, alltså på webbsidan, en egen connector som hämtar data från Instagram och visar det på en kunds hemsida som ett exempel. För att förut så kunde du få det direkt via ett flöde, nu behöver man ha en officiell app. Och bara för att liksom behålla den statusen så måste man skicka in liksom hur mycket såna här compliance-grejer som helst en gång i kvartalet i princip. Det är supermycket byråkratiskt bullshit för att få kunna göra den här grejen som de i princip vill att man ska göra. Ja. Men bara för att lägga upp en annons som är uppenbart bluff, det är ju ingen som kollar på. Nej. Alltså det är, ja, jag vet inte. Vart är världen på väg? Nej, men alltså, det är därför jag säger det. Jag tror att det är svårt. Om du går upp i det översta åldersskiktet så tror jag det är jättesvårt att ge råd där de ska kunna ratta sig igenom det här med Facebook och nätet. Det är faktiskt avråda. Det är min grej. Håll dig borta från internet. Ja, när det gäller de äldsta så tror jag inte att det är framgångsrikt att säga vad de kan och inte kan göra. Däremot så säger man ju bank-ID, det kan man ju säga till dem, det använder vi aldrig. Utan det använder du i sällskap med din son eller dotter eller någonting. Men i övrigt använder du. Men att kunna försöka laborera med en 80-åring att du ska trycka där och inte det går inte. Har du själv blivit lurad? Ja, för fasen. Absolut. Jag har blivit lurad. Jag skulle köpa några såna här stolar som var jättesnygga. Danska, de kostar original 42 000 styck. De ser inte ut för någonting. De heter nog 70p70 eller något sånt där. Och så fick jag se 2 sådana för 14 000 kronor styck. Någon Blocket-annons eller något sånt, eller? Nej. Jag gick in och googlade på det. Okay. Ja, och de hade... Så det var liksom en webbshop som såg lite... Ja, jätte... Och så beställde jag dem och sen kom det då att efter en månad så kom det att tyvärr, de gick inte igenom våran kvalitetskontroll så att vi var tvungna att skicka tillbaka dem och så vidare. Och sen insåg jag att jag var skruvad då. Men... och min son skrattade åt mig naturligtvis. Ja, men fanns sen har jag ju börjat använda Trustpilot. Men jag får bara säga, liksom, fick det något slut på den historien? Lyckades du få tillbaka pengarna? Ja, det finns ju 2 sätt att betala. Det är ju antingen med Klarna eller med kort. Just det. Så jag hade ju betalt med Amex. Så att jag fick ju tillbaka alla pengar. Då hade du försäkringen i med det, så att säga. Ja. Betalar man med kort så får man ju tillbaka det. Ja. Så att men sen dess har jag alltid Trustpilot på allt jag köper. Och där har jag förbyggt mycket. Men ett tips kanske att inte använda Klarna då, eller? Och då? Ja, jag vet inte. Det var du som sa att man kunde välja mellan kort och Klarna. Men jag betalar jättemycket med Klarna. Ja. Och jag har... men har du samma försäkring och spärrar det där? Ja, alltså jag har det inte kommit så häver de. Okay. Så att det har inte varit något bekymmer. Men det var den enda riktiga smällen liksom. Sen så beställde jag ett par dojor från... vad var det? Det var någon sån här som jag hade sett som var så snygga. Finns bara i USA. Slappa skor kostar väl 700. Och då kom det ett par solglasögon istället. Ja, de snodde ju mina poddskor också. Gjorde de? Ja. Ja, de där vita. Ja, mina vita. Ja, då såg jag. Så nu får jag ju sitta här med mina trasiga, torra Birkenstock istället. Du får sitta i strumplästen. Ja, nej men det... Men om vi tar det som ett exempel då, mina skor. Ja. Jag skulle tippa på att det är det enda paret av den modellen som finns i Sverige. Jaha. Finns det någon möjlighet att hitta dem? Men du har ju lagt ut det så. Jag la ut det på Facebook. Ja, jag såg det. Och jag har anmält det till polisen, men det vet jag att de kommer inte gå runt med ljus och lykt och leta efter dem där. Nej, men i polisen kommer inte hitta det. Nej. Men det är ju om någon av dina polare, någon som har sett det där, hittar det. Ja. Men de är väl, antingen så är de i någon förort någonstans eller så är de skeppade till något annat land någonstans. Ja, men jag tror de kör dem i Sverige. Ja. De tror inte att det är enda paret. Nej. Så de känner sig nog rätt säkra. Men du hade ingen kamera eller något som visade inbrottet? Nej, men nu har jag ju det. Ja. Det är ju en sak som om man ska säga har förändrat min inställning. Det är ju att jag mycket oftare rekommenderar kameror istället för inbrottslarm. Alltså. För att man verifierar, man kan ha det själv. Man behöver inte betala dyra avgifter till larmcentraler och sånt. Jag tycker det... Men samtidigt, jag menar visst, du har då bevis och du kan visa på någon, här har den här personen gjort de här grejerna. Men det skyddar ju inte i stunden liksom. Ja, men larmet då, sektion 19 larma, vad är det? Och så skickar de en väktare som tar 40 minuter på sig.
Ska bara checka klart först. Har man kameror och lyfter och ringer 112, då åker de. Det kan jag säga. Jag har flera exempel av mina kunder där de har ringt polisen och sagt att jag tittar i min kamera hemma nu. Det springer runt 2 killar i min lägenhet. Då är det full kareta alltså. Så att på det sättet får man snabbare insats, billigare anläggning och bättre koll. Vi har ju alltid haft kameror och sådär, men det är ju, jag tänkte just när vi satt på andra sidan här på Banérgatan, så det här var länge sedan också, 10-15 år sedan. Då var det på julafton att det plingade till i mobilen. Shit, det rör sig i lokalen. Ja. Och jag bara, mitt i Kalanka. Jag tog fram mitt baseballträ, hoppar i bilen, min rostiga gamla Saab. Köttar in full fräs in till kontoret, liksom helt skakig, liksom så här, öppnar dörren och kollar liksom. Det är städaren som är där mitt på julafton och städar. Och hade inte informerat om det här då på något sätt innan. Okej. Och inte larmat av. Och polisen kommer dit också. Och jag står liksom med baseballträet i högsta hugg. Polisen bara, det där har inte jag sett, lägg bort det där. Så okej, fine. Så att, det finns ju hellre det i alla fall än att det hade varit någon annan. Men annars, jag tänkte på en sak när det gäller det här med eftersom bedrägerier är det stora nu, så är det ju 3 grejer jag brukar säga till kunden. Nummer 1, spärra obehörig adressändring på Skatteverket. Nummer 2, anslut till adresslåset på svensk adressändring. Och nummer 3, digital postlåda, brevlåda. De 3 grejerna är helt gratis och de förhindrar ju, och du får ju informationen blixtsnabbt om någon går ut och försöker och det blir en kreditupplysning. Då har du ju direkt istället för om du är på landet så ligger det hemma i brevlådan och att någon har tagit kreditupplysning på det. Så att de 3, och det är ju det som många, jag hade några häromdagen som inte har tänkt på det här med adresslåset. För det är så här, om du spärrar obehörig adressändring på Skatteverket kan du fortfarande eftersända din post under 12 månader. Och det gör ju att då sätter de ju det i spel. Då eftersänder de ju posten och så börjar det här bedrägerierna. Så att de 3 grejerna brukar jag alltid säga till privatpersoner för att inte bli ID-kapade. Sen de här olika systemen som finns nu ifrågasätter jag effektiviteten av. Det är ju vissa som säljer då för x antal 100 om året, bevakning och hit och dit. Men jag tror inte att det funkar som folk förväntar sig. Men de tjänar ju pengar på det. Men de där 3 grejerna, det räcker. Försöker de ändra styrelsen i ditt bolag, ja då kommer du in. För det försöker de ibland sätta in någon ny företrädare. Men det har ju också, Bolagsverket har ju problem med det där. Därför att vi hade ju en där de bytte styrelse och så varnade vi Bolagsverket. 3 veckor senare bytte de in honom igen alltså. Och de satte inte stopp för det, de genomförde det. Så alltså våra myndigheter är ju slarviga och underlättar ju sånt här. Men det känns ju som där, de sitter ju på gamla, tunga, stora system. Och det vet man ju själv, liksom de här projekten när de ska byta ut ett IT-system. Det tar 10 år och sen så går det över budget och sen så byter de inte ändå. I princip. Men jag tänker just det där, då skulle du ju bygga in en failsafe. Obs, här är en röd flagga för att någonting hände här 3 månader bakåt. Liksom. Men det finns ju förmodligen inte. Nej, och det är förmodligen omöjligt att bygga in i den typen av struktur. Jag vet inte vad de har, men det som kommer ut nu då att folk driver upp och skickar in till Bolagsverket en årsredovisning med en omsättning som inte är riktig. Och Skatteverket som sitter och tar in skatterna inte är synkade och ser. Utan sen kan de gå ut och få en kreditvärdighet för att handla så in i helvete. Jag har ju många byggmarknader nu som är drabbade av det. Där de har kommit in liksom med bolag med jättebra lönsamhet. Och köpt ett ställe här, 30 fönster. Det bara försvann, de har inga pengar. Och då säger man så här, ja men de årsredovisningar, ja men det var påhittat. Men Bolagsverket hade registrerat det. Medan Skatteverket har ju inte fått in en krona under året som visade på den här omsättningen. Just det. Det är helt ofattbart. Jag får väl hoppas att databaserna kan synkas lite bättre. Ja, men det är klart de ska. Det är ju likadant med välfärdsbrottsligheten. Hade man synkat systemen så har det visat sig när det här är inte sant. Enkelt. Så att... de kriminella blir fiffigare och fiffigare. Ja, eller vi ligger efter lite. Jag tycker snarare att vi tappar lite i tempo mot de här nya. Det måste gå fortare, för är man i den här världen då sätter de kriminella
deras steg går mycket snabbare än det gjorde när det gällde traditionell brottslighet, inbrott, spränga kassaskåp. Den delen, där var det inte sån enorm förändring i beteendet. Här är det liksom, från vecka till vecka kan det vara en helt ny metod. Ja, men det känns lite som digitaliseringen också, för att det, liksom, det skapas nya system, nya processer, och så, alltså det är snabbare att testa. Det är samma som inom entreprenörskap och digital marknadsföring eller vad som helst. Liksom. Här har du någonting som funkar här och nu, och sen en månad senare då funkar inte det, då får man hitta på något annat. Men, och här sitter vi ju i Europa, har rätt mycket liksom regulatoriska krav, och det finns en trögrörlighet också. Ja. Om man tittar på andra sidan ankdammen där, så har vi ju Elon Musk och Trump som kommer att köra motorsågen och ändrar till höger och vänster från dag till dag. Det är ju liksom en annan polaritet till hur vi tänker lite grann. Ja. Finns det någon fördel i det mindsetet, eller är det bara knäppt? Nej, det är alltså... De ändrar ju systemen på en nivå som inte är aktuell här. Det är ju... Så, jag vet inte vad det kommer... De har ju haft ett svårare... Jag vet, min brorsa är i branschen där och håller på att jobba med intern brottslighet. Och de har ju... Det är mycket mer omfattande system som de använder för att jobba med intern brottslighet mot vad vi gör, va? Vi är ju nere på basic-nivå när vi gör de här grejerna på ett helt annat sätt. Jag menar, de ligger väldigt nära avancerade revisionssätt mot vad vi gör när vi... Revisorer här hittar ju nästan aldrig något, om man ska vara ärlig. Jag var själv utsatt för ett bedrägeri i tidernas begynnelse på vårt bolag då, Ekonomitjejen stal 350 000. Och då hade jag ändå, när hon skulle sluta så sa jag till revisorn, kan du titta igenom det här så allt är okej? Inte för jag trodde hon hade stulit, utan bara för en ny skulle ta vid. Ja, jag hittade bara en grej, och det var att hon hade dubbelfört ett utlägg som hon hade gjort. Utlägg, så hon har aldrig lagt ut en krona, hon har ju aldrig haft några pengar. Och så sitter dottern och jag i 6 timmar och hittar 350 000 som hon lurar oss på. Och då har revisorn suttit i 2 dagar. Inte hittat en grej. Så att där är det ju en hel... Och sen är ju följderna av saker och ting där är ju... Du bestraffas ju mycket hårdare som bolag om du inte har koll på grejerna. Så de riskerar ju mer. Här är ju skadeståndsmål är ju ingenting här i jämförelse med vad det är där. Nej, men hon där som bluffade dig på 352 papp, hon åker ju inte in i fängelset. Nej, det var faktiskt så att hon efter lite påtryckning betalade mig det där på 14 dagar. Och det gjorde att hennes månad som hon skulle bli dömd till fängelse slapp hon. 1 månad i fängelse? Ja. Det står i domen att hon skulle ha fått 1 månad, men tack vare att hon har ersatt så slapp hon det. Men det är ju nästan värt 1 månad i fängelse för 350 papp. Ja. Men vi har inga... Alltså straffnivåerna här är ju inte i relation till beloppen. Det är ju... Den här familjen nu, välfärdsbedrägeriet, där är väl 2 år på värstingarna. De fick ju 30 miljoner. Och då sitter de väl drygt 1 då. Så att, nej, straffen är inte något som avskräcker här i Sverige. Men just det där du säger med hur de gör i USA nu, så skapar ju det någon fullständig anarki i det här rättstänket. Och det är ju, på alla nivåer är det förödande. Vi behöver ju stabilitet. Ska man jobba med brott och brottsbekämpning och rättssäkerhet, då måste man ju veta från ena dagen till den andra. Så att... Nej, det ska bli intressant. Han kommer på fredag, min brorsa, så då ska vi avhandla Trump och Elon Musk, får vi se vad han tycker. Ja, det finns mycket att tycka till i det. Ja. Det gäller att hålla tungan rätt i mun också, så man kan åka dit någon gång. Absolut. Han vill ju kunna åka tillbaka där. Jag är noga med... Apropå övervakning så tänker jag nu är det väl massövervakning av all IT-kommunikation från amerikanska staten mer än någonsin. Med tolkning av AI och dittan och dattan helt utan compliance. Liksom. Vad heter han? Snowden. Och allt det där. Deluxe. Ja, nej, man får vara försiktig. Men det räknar man ju med. Det är också en sån här sak att folk liksom måste räkna med att använder man någonting, så är man på Facebook, då har man sänkt garden lite. Så de kan inte tro att det är hög säkerhet. Nej. Bilder och allt det där. Och de lägger in att det är förbjudet att använda bilder. Men har man accepterat att man är ute på sociala medier, då har man också accepterat en lägre säkerhet. Punkt slut. Så är det ju.
Det är väl bra också för välmåendet, den egna så att säga, reflektionen och det mentala tillståndet att också undvika att titta på skärmen hela tiden. Ja. Så vi kan slå många flugor i samma smäll där. Fast jag tror att det är socialt viktigt, va? Att de får hålla på med det där. Men bara de vet vad det är. Förklarar man hur det här går till, liksom hur säkert det är, då vet de att de kan avhandla om de var på syjunt eller om de gjorde det, men de skriver inte banknummer till sin kompis och sådär. Jag tänkte, innan vi rundar av här, det blir spretigt samtal, men jag har ju barn. Ja. Hur undviker man att de blir lurade? Eller har de bättre koll än oss? Nej, men man måste vara medveten om var de är liksom på nätet. Det är inget fel att man gör ett besök ibland på deras rum eller när de sitter så man ser vad de håller till. Mm. Och det kan man ju fråga dem om. Jag menar, det är ingen övervakning av dem, det är mer en omtanke. Men det är ju där som det börjar att de kan bli lurade. Jag tror i vanliga miljön så här så tror jag inte att det är så jättefarligt. Att de... Min son, han kör ju mycket Roblox. Ja. En av hans vänner där heter Chinese Spy. Ja. Något nummer. Fast han är inte kines. Jag tror han är någonstans i Lettland eller någonting sånt där. Ja. Ja, det är lite kul i alla fall. Brukar vi skoja om. Ja. Nej, men i övriga... Det är ju det där... Kompisar, vad är det för umgänge där och vad är det för umgänge på nätet? Det är 2 huvudgrejer. Och har man greppet om det som förälder i alla fall bryr sig så tror jag sannolikheten att de ska bli lurade är liten. Man får visa lite omtanke och kanske utbilda lite grann också och berätta om att det finns dårar och döfinkar där ute. Ja, absolut. Och jag menar, det är lite som man själv... Alltså jag har ju inte... Fula gubbar sa man ju förr i tiden. Ja, men jag pratar ju aldrig med mina unga. De frågar sig om de skulle fastna i butik och snattat eller de skulle gjort det. Men jag kände så här, jag har aldrig liksom suttit i något förmanande samtal med barnen utan jag har mera pratat rätt mycket som jag gör annars. Så de hör vad jag säger. Inte liksom att jag predikar utan jag lever som jag lär. Ja. Och det är det lärandet som jag tror de tar åt sig mest av än att man ska sitta och peka så här. Ja, verkligen. Och då kan man ju i allmänna ordalag beröra det du är inne på med det här på nätet och jag hörde det och tänk på det bara så omtankesmässigt, då blir det bättre. Ja, det är väl det bästa. Ja, det är det ju. För att som sagt var, det är en jobbig väg tillbaks när man har barn som har fallit igenom. Det är liksom ständig oro alltså. Och fånga upp dem. Dick, om man är nyfiken på dig och vill följa dig, vart går man in då? Nej, alltså jag har ju är rätt så begränsad på nätet utan jag... Lever som du lär. Ja, däremot så försöker jag ju vara aktiv i debatten och svarar gärna på... Jag har ju varit ute i lite media nu och diskuterat olika saker och får rätt bra återkoppling från folk som tycker både så och tvärtom. Men det är att hålla dialogen igång tror jag är viktigt för oss som är i branschen. Att vi diskuterar ämnen hela tiden för att plötsligt så kommer det här någon som i lugn och ro har fått slöjda fram något vansinnigt förslag om vi inte diskuterar det som påverkar vår vardag. Och ibland blir det för juridiskt av saker och ting istället för mänskligt. Va? Det är när man läser domar till exempel som kommer från hovrätten ibland så blir jag lite orolig att de där juristerna i hovrätten inte är ute i verkligheten utan de är väldigt mycket i lagboken. Alltså. Det blir abstrakt. Ja, det blir ju det och det samhälle vill inte jag ha. Jag vill ha ett samhälle där man inte säger att en 13-åring gjorde för lite motstånd för att det ska klassas som våldtäkt. Jag vill inte höra det. För en 13-åring ska inte behöva något motstånd alls. De ska få vara i fred som ungdomar. Och är det en man som är över 30 år som är på en 13-åring och de säger att hon inte gör tillräckligt mycket motstånd, då har det blivit juridik och inte mänsklighet av det. Alltså. Så det tror jag är viktigt att vi håller den debatten igång. Även om vårt ämne är kantigt ibland och hårt. Långa samtalsformat som den här podden kan vara bra. Ja, absolut. Är det någonting jag har glömt att fråga, Dick? Nej, det tycker jag inte. Vi har ju avhandlat det mesta. Ja, men då får jag tacka för att du kom hit och poddade med mig. Tack för det.
Ha en grym dag. Tack du. Tack. Neon skyline drips like melted dreams. Under shadowed wires where the silence screams. Robert hits record, a spark in the night. Unravels the code to set wrong to right. Circuits hum as the city breathes steel. Truth flows faster than the lanes they seal. Crimes a glitch, we rewrite through the strife. One thought could recalibrate life. Tune into the hum of a brighter flame. One mic, one spark, never fades to the same. Conversations cut through the smoggy tide. Building worlds, we stand side by side. Digital ghosts whisper tales of despair. Robert turns them into keys to repair. Every broadcast sends a future unchained, breaking the cycles that kept us detained. Through electric storms and shadows fight, shines the podcast light in the endless night. Voices rise through the static decay, reprogramming hope into the known gray. Tune into the hum of a brighter flame. One mic, one spark, never fades to the same. Conversations cut through the smoggy tide. Building better, we stand side by side. Digital ghosts whisper tales of despair. Robert turns them into keys to repair. Every broadcast sends a future unchained, breaking the cycles that kept us detained. Through electric storms and shadows fight, shines the podcast light in the endless night. Voices rise through the static decay, reprogramming hope into the known gray.